Siktar du på en karriär som reseförare så småningom? Ronnie was just utterly mesmerizing. Ja, siktar jag. If you raced for 5 years, there was a 2 out of 3 chance you were going to die. Det är Ronnie Peterssons bil som brinner. Alla kände honom som Ronnie Peterson. För mig var han bara pappa. Super Swede, Ronnie Petterssonin tarina. Nyt Viasat-filmillä ja Viaplayssä.